älskar Blåvitt! Vi älskar Blåvitt! Vi älskar Blåvitt! Det är ett koncept för våra 9-14-åringar, de yngre supportrarna. Man får gå till en särskild sektion på Gamla Ullevi där inte föräldrarna får hänga med på matchen. Utan man lämnar dem vid entrén, så har vi värdar från Änglarna och IFK Göteborg som möter upp och tar hand om barnen under matchen. Det var faktiskt ett tips som jag fick från Andrej, min chef, att Vålerenga i Oslo hade ett jättebra ungdoms- och barnkoncept som heter Miniklanen. Åkte jag dit och hälsade på dem och fick se deras verksamhet där. Den var jättebra, så tog jag med mig det som jag tyckte var det bästa från deras koncept. Och så gjorde vi ett eget som heter Young Fellows, och så är det som det är idag. Första året var det 104 barn som hade årskort på Young Fellows. Och nu är det 177 och det är slutsålt. Gick inte på plats med mer, så vi har inte kunnat sälja några biljetter eftersom det har varit fullt. Så inför nästa år kommer det att utöka, så att vi kan få in ännu mer barn på det här konceptet. Vi är Blåvitt! Vi är Blåvitt! Bäst i Sverige! Vi är Blåvitt! Bäst i Sverige! Jag tror 1-2 till Blåvitt. Vilka är målen? Tobias Hysén eller Stefan Selakovic. Ja, riktiga sådana måltjuvar. Här uppe som avgör slutmedlisterna. Vad tycker du om resan så här långt då? Ja, det har varit jättekul. Ser vi några kussor också. Ja, du vet, man, det är kul att göra såna här grejer med. Man lär känna varandra och det är kul och det är jätteroligt. Är det din första bortamatch? Jajamän. Vad tror ni om matchen då? Jag tror IFK kommer vinna. Med? 2-1. Vem gör mål? Jag vet inte. Innan sa han 2-0, men nu har han ändrat sig. Ja. Vad tror du då? Jag kommer inte ihåg. Jag tror det var 1-0. Ja. Vem gör målet? Vem säger målet? Tobias Hysén. Anders, är det glad för dig? Vad är det nu då? De missade straffen, de måste träna på straffar. Det var en bra match, lite tråkigt att de förlorade.
Vad tycker du om matchen då? Ja, de spelar bra, mycket bra. Fast de skulle sätta straffen. Hade du satt straffen? Ja, klart. Men vi förlorar mot Malmö igen! Mamma, jag kommer hem! Vi förlorar mot Malmö igen! Mamma,